Tidrenak äkrev tegidlev tegidsnok. Det här kan verka väldigt konstigt. Jag fattar inte, förlåt. Nej, eller hur? Det var precis det jag sa. Kanske blir det viralt, kanske går det in på nästa års YouTube-lista eller inte. Ni är små. Men du, igelkottar är inte så vanliga att ha som husdjur. Katt och hund kan vi ju hur vi ska hantera dem. Hur lär man sig att ha hand om en igelkott? Man får ha... Bet han i ansiktet! Bet han dig! Nej, han bet mig i fingret. Jag var bara en sån här vanlig. Är det sant? Ja, men det gjorde inte alls ont. Gjorde ont. Nej, han tycker inte om att bli petad i ansiktet. Nej, förlåt. Det var inte meningen. Jag tänkte just det. Hur lär man sig att man inte ska peta dem i ansiktet? Jo, men det visar man väl ganska tydligt. Liksom. Men för mig, han kan ju vara nära mig hur lätt som helst. Ja. Men man får liksom lära sig att handskas med honom. Har han bitit dig någon gång? En gång. Ja, och det var i början, va? Ja, det var i början. Innan ni hade lärt känna varandra. Ni hade petat honom i ansiktet. Ja, så lär man sig. Vanligt misstag, måste jag säga. Och inte mot bara granen. Frit inte julgransplundringen. Så får vi besöka Håkan Andersson som är NHL-talang scout. Får att alla, har ni några muskler att stänga av den här och så till slut... Nej, nu har den igen. Ja, men vad fasen. Lokala vädret. Matsked med kanel till studion. Varsågod, Peter. Men Tilda har pratat hela morgonen om att det här med cinnamon challenge, det vill jag verkligen prova. Det här är kanelutmaningen. Nej, men kör, Peter. Du okej, vill ju. Clownen tar på sig jag det här. Jag vet att okej. Du vill. Kom igen. Ja. Den handlar om. Du ska svälja ner en matsked kanel. Ta det djupt bara. Vadå? Händer det? Vadå, vad är det som händer där inne? Han gjorde ju precis som hon. Nu måste vi säga, hela principen med det här är att det går inte att svälja kanel. Saliv vinner inte kanel. Inte över kanel. Nej. Cinnamon challenge för er stackars Peter. Hörrni, vi ska tacka dig så jättemycket. Vi ska över till nyhetsredaktionen nu. Det gick inte. Varsågoda. Men innan vi gör det så tänker jag att vi ska titta på en liten bit som jag tror kan glädja dig. Det är helt övertygad om. Det handlar om dagens överraskning alltså. Ja, precis. Ja. Ska vi se, vad är det vi ser, Peter Jihde? Men det är väl en video, va? Från kanske världens bästa grupp med världens mest karismatiska sångare som heter Dave. Jag såg att de annonserade om sin nya turné idag i tidningen. Det var det första jag läste idag. Och jag såg hur det blänkte till i dina ögon när du såg det. Och då blev jag så glad att jag köpte biljetter till dig den 5 maj. Har du gjort det? Ja. I know. Tack så mycket. Varsågod. Det här är så vackert. Jag kan inte... Alltså hur roligt. Jag såg nämligen igår... Det kanske är det finaste man kan ge en annan människa. En Depeche-biljett. En Depeche-biljett eller en musikkonsertbiljett? Ja, en Depeche-biljett. Jag tror att det kommer bli väldigt bra. Men se till att, om ni kan bestämma platser, försök få ståplats ganska långt fram. Men jag måste bara säga, för de som inte har hängt med på det, nästan varje gång du är här, Fredrik Strage, så berättar ju Peter Jihde hur mycket han älskar Depeche Mode. Det är lite av en följetong. Så fort jag spelar någonting som ens vakt påminner om Depeche Mode så säger du, ja, men det här är lite Depeche faktiskt. Ja. Okay. Så att, grattis till dig och din fru, eller vem du nu tar med dig. Det är inte du alltså som ska med och bli frälst. Men du kommer vara där. Vi ses längst fram.